Entanglement, snärjelse. Så här står det på Wikipedia. Kvantsnärjelse är ett fysiskt fenomen som uppstår när en grupp partiklar produceras, växelverkar eller är nära varandra i rummet. Så att kvanttillståndet för varje partikel i gruppen inte kan beskrivas oberoende av de andras tillstånd. Inte ens när partiklarna separeras med långt avstånd. Kvantsnärjelse hjärtat är hjärtat i skillnaden mellan klassisk fysik och kvantfysik. Erwin Schrödinger myntade begreppet entanglement på engelska och kallade det på tyska. På svenska finns det ingen enhetlig översättning. Det kallas ofta sammanflätning. I Nationalencyklopedin för närvarande hoptvinning. Men jag gillar ordet snärgelse För det är ett påhittat ord. Men det här ordet låter som engelska braiding som är något annat än entanglement i kvantfysik. Så du får förstås använda vilken översättning du vill. Men jag föredrar snärgelse för entanglement eller ferschrenkum. Entanglement eller snärgelse är något naturligt. Ta molekyler som exempel, säger Frank Wilczek. De är sammansatta av delsystem, nämligen elektroner och atomkärnor. En molekyls lägsta energitillstånd, som den oftast påträffas i, är ett mycket snävt tillstånd av elektronerna och atomkärnorna. För partiklarna som bygger upp molekylen befinner sig i positioner som inte alls är oberoende. När atomkärnorna rör sig, rör sig elektronerna med dem. Så snärjelse uppstår hela tiden av sig själv i naturen, så ord som sammanflätning låter lite grann som att man har gjort det med mening även om det beskriver vissa aspekter av snärjelse. Historieintresserade kan gärna jämföra ursprungsartikeln av Schrödinger då han inför det här begreppet. Jag ger citat ur den i min video Introduktion till kvantfysik. Men för mig är det viktigt i det här sammanhanget att Schrödingers bild från 1935 är förlegad. Schrödinger hade inte tillgång till de experimentresultat vi har idag som jag tänker nämna senare. Jag skulle påstå att hans egna formuleringar är sämre än de vi har idag, till exempel på Wikipedia. Så långt på Wikipedia, men hur skulle jag beskriva snabbelse. Jo, det här är obestämdhet i grunden, enligt Heisenberg. Heisenbergs obestämdhetsrelation säger, det går inte att samtidigt veta allt man verkar kunna veta i klassisk fysik, exempel läge och hastighet hos den här partikeln samtidigt. Men allt som går att veta borde väl betyda det som faktiskt går att veta enligt våra accepterade, etablerade fysikaliska teorier som kvantfysik. Så när jag säger allt som går att veta så menar jag det som går att veta, och inte det som skulle kunna gått att veta om klassisk fysik hade beskrivit verkligheten perfekt. Men det här implicerar faktiskt att om vi vet allt om helheten, totala systemet av de här två partiklarna, så vet vi ändå inte allt om delarna, partiklarna för sig. Och Det låter nästan ologiskt i klassisk fysik att det skulle kunna vara så och vi ska studera i detalj hur det kan vara så. Det här medför att mätning på ett delsystem som den blå partikeln kan göra någonting till ett annat delsystem, som den röda partikeln, obestämt. Eller tvärtom. Så delsystemen har samband. Men Betyder det att det är en kraft mellan dem? Inte nödvändigtvis. För kraft är påverkan. Vi kan ha ett samband utan påverkan. Och relaterat till det här påståendet är att information inte överförs snabbare än ljusets hastighet av det här sambandet. För att förmedla information, alltså skicka en signal om någonting nytt, någon information, behövs påverkan. För som jag skiljer på våra vardagsord påverkan och samband här så måste jag vara lite mer precis för att säga vad jag menar med det. Och Det jag menar står på Wikipedia, en egen sida. Att korrelation, som är det jag menar med samband här, inte implicerar en kausal effekt som är det jag kallar påverkan. Det här är inte någon pt ordlek eller utan Det här är något som en tänkande människa måste vara medveten om idag. En forskningsstudier visar att folk som dricker sportdryck har bättre hälsa bevisade då att sportdryck påverkar hälsan positivt. Och När jag är på skolor och pratar så kan de flesta elever direkt säga att nej, det visar inte det direkt, så det kanske är någon annan anledning. Bara för att man hittar samband i en studie mellan två saker betyder inte att det ena orsakar det andra. Och Det är orsak och effekt som jag menar med påverkan. Det är menar med kraft, en orsak och den effekten, påverkan. Som en parentes, den här Wikipedia-sidan handlar om sannolikhetslära och statistik. Och egentligen i sannolikhetslära så är det ganska djupt vad sannolikhet är var egentligen en slumpmässig talföljd. Är de här siffrorna utslumpade eller finns det något slags samband mellan dem? Faktum är att förr kunde matematiker bara tydligt säga huruvida en talföljd var slumpmässig om de fick oändligt många av talföljden. Men forskare som svenske Per Martin-Löf har bidragit till, som beskrivs på de här sidorna, att man idag kan avgöra att det här kanske är någonting speciellt. Så jag tror de flesta med på att decimalerna i pi är inte en slumpmässig talföljd, för vi kan förutsäga hur många vi vill. Så det här var bara för att illustrera att ska du försöka förstå de här sakerna i kvantfysik, så kanske det leder till att du måste förstå lite bättre vanlig sannolikhetslära och statistik. Och det är heller inte slöseri med tid. Men nu går vi direkt in på något spännande, kvantteleportering. Tyvärr blir det lite antiklimat som man först uppte. upp det. Det här betyder inte att teleportera folk som sådana. Utan man teleporterar information. Å andra sidan, om man vill optimistiskt, det Brian Green pratar om i sin dokumentär Fabric of the Cosmos, är att objekt eller folk kanske är den här informationen eftersom alla elektroner i sig är identiska. Så att teleportera information kanske är det enda man kan göra med att teleportera folk. Men det är oklart om det verkligen är så, för protoner till exempel är väldigt komplicerade, mycket mer än elektroner, så att vi vet det inte riktigt. Så det vill säga här är att det här ordet betyder bara att teleportera information i alla fall. De goda nyheterna, eller för dig som ser det här är det säkert ingen nyhet, är det här är något som redan görs? En duktig experimentalfysiker gör det här idag rutinmässigt. Hon börjar till och med prata om kvantnätverk där man kan skicka kvantinformation ganska långa avstånd. Det finns många experiment om det här. Men ett av mina favoriter är ett som är i München. Jag brukar själv sitta på Arnold Sommerfeld centrum i München. En liten bit från det, vid Ludwigstrasse, så skickar examentalfysikern i München snärjda fotoner mellan två labb. Ett, ett som ligger här på fysikinstitutionen och ett som de har fått låna en källare på ekonomiinstitutionen där borta. Jag kan inte motstå på några sekunder säga någonting om vad de gör. du du verkligen förstå det så får du gå och läsa originalartiklarna eller titta på föredrag av experimentalfysikerna själva. Grundprincipen är ganska enkel. Det följer upp det där som Wilczyk sa om att när en elektron gör ett kvanthopp ner till lägre tillstånd, till exempel ett grundtillstånd, då kan det till exempel skicka ut fotoner som i det här fallet är polariserade på ett visst sätt, vänster eller höger. Vilket tillstånd elektronen hamnar i här är snärjt med vilket tillstånd fotonen är i. Då gör man så i både labb 1 och labb 2. Sen skickar man iväg de här fotonerna. De är fortfarande snärjda med elektronen i de här respektive atomerna som är kvar i sina ursprungliga labb. Sen låter man fotonerna passera in i ett gemensamt utrymme. Man låter dem passera genom olika optikelement och mäter dem på ett sätt som gör att de ursprungliga elektronerna blir snärjda trots att de är i olika labb som är 398 meter ifrån varandra. Så det här ska vara ett exempel på det som Wikipedia skrev att kvantiskt för den ena inte kan beskrivas oberoende av kvantiskt för den andra. Inte ens när de separeras med långt avstånd. Så för mig visar de här experimenten, som av historiska skäl kallas EPR eller Bell-test-experiment, där är e. e. Einstein. Att det Einstein var ute efter, som vi idag skulle kunna kalla lokal realism, utesluts av det här experimentet. Det är så experimentalfysikern uttrycker sig om du läser den här artikeln. Läs gärna mer om det. Jag vill kort nämna vad snärjelse och kvantteleportering kan vara bra för. Det behövs till exempel i kvantdatorer. Se till exempel en video från VAKT, Chalmers Wallenberg Center för kvantteknologi. Om en kvantbit kan representera två klassiska bitar, som i det här upplägget som står på SuperDense Coding på Wikipedia. I så fall kan 100 kvantbitar vara långt bättre än vad varje klassisk dator kan vara idag, kan man säga väldigt grovt. Jag lämnar detaljerna i upplägget till vidare läsning. Det jag är ute efter här är att för att förstå både det här och kvantteleportering så är det uppbyggt av så kallade kvantgrindar. Här är en adamach grind efter franska matematiken Adamach, eller en h-grind. Och en c not grind som står för Controlled Not. Så de här två kvantgrindarna utför någon slags operation på de här kvanttillstånden som skickas in här. Och för att motivera och lära lite mer om de här koncepten, här är teleportering som kvantkrets. Skickar du in tre tillstånd, där det här är ena biten i ett totalt tillstånd AB, för in de här kvantkretsen och vad de är på förra bilden så kan du åtminstone känna igen den här är C-nåt-grinden, det här är H-grinden och det här ska representera någon slags mätare. Om man mäter det här, beroende på vad man en nolla eller etta här, så kan man sedan tillämpa några andra grindar som kallas Pauli x och Pauli z som jag nämner kort i videon om matriser i kvantfysik. Och då har vi teleporterat det här tillståndet hit bort, medan vi så att säga har förstört två tillstånd genom mätning. På ett sätt det är det bara kopiering av information och klassiskt vore det ingenting konstigt med det. Det är bara att i kvantfysiken så förbjuder Heisenbergs obesenthetsrelation att man kopierar information, det så kallade icke-kloningsatsen. Det som är smart med det här kvantupplägget är att det går att kopiera kvantinformation överhuvudtaget. Du som är mer handgripligt lagd skulle kunna gå till den här sajten och själv programmera kvanthelportering. Åtminstone tills nyligen så kunde man själv sen köra de här programmen på en riktig kvantdator, en lite förlegad som IBM står till tjänst med. Är du kvantatorer tittar kvantdatorer? Titta gärna på någon sån här sajt där man skriver kvantprogram. Som kan hjälpa för att få en konkret känsla för vad det som händer. Men det redan blir oundvikligt att intressera dig lite matematik. För att säga vad de här tillstånden Fi plus ens är, e, så måste jag beskriva med hjälp av sannolikhetsamplituder. Du bör ha hört det ordet förut, men låt mig definiera det begreppet i det här sammanhanget. Om vi har först en partikel A, som kan vara en elektron med ett spin som har två möjliga tillstånd upp och ner. Så kan vi kalla de tillstånden 0 och 1, om vi tänker på det här som en kvantdator. Då har tillstånd 0 en sannolikhetsamplitud, alfa 0, Och tillstånd 1 har en sannolikhetsamplitud, alfa 1. Enligt Borns regel så är sannolikheten kvadraten på amplituden. Med andra ord är sannolikhetsamplituden plus minus roten ur sannolikheten och var tillståndet. Så är det 50% chans så är det roten ur 0,5. Är det 100% chans så är det roten ur 1 som är 1. Det här symbolen med streck och hakparentes betyder, den kvantitet som om vi mätte med en här mätapparat skulle ge värdet 0 med 100% chans. Det här är ganska viktigt för att i verkligheten kanske man inte är helt säker på att man har preparerat ett perfekt tillstånd som är perfekt 100% på det här sättet. Men för den här enkla diskussionen här tänker jag anta att vi har en duktig fysiker som kan preparera sådana här pålitliga tillstånd. Här kan man bra övning i källkritik. På Wikipedia fram till 2020, de har ändrat nu faktiskt, så står det en kvantbit kan ha mätvärde både 0 och 1. En vanlig bit kan ha 0 eller 1. Jag skulle säga att det här är fel uttryckt. Men det är klart, att våra vardagsord är grova här. Så på ett sätt är det också svårt att säga att det är helt fel. Den här ekvationen betyder att sannolikheten att vara i tillstånd 0 plus sannolikheten som vara i tillstånd 1, de är kvadraten på amplituderna, ska vara 100%. Helt enkelt för att det måste ju vara 100% att få 0 eller 1, när de är de enda utfallen. Så på ett sätt är det självklart, men jag skriver upp den här ekvationen för att poängtera att de här två parametrarna är inte är oberoende. De måste uppfylla villkoret, så i praktiken har vi bara en fri variabel. Ett sätt att uttrycka på, att det här ser lite grann ut som trigonometriska ettan. Med andra ord, istället för att lösa ut alfa 0 eller alfa 1 ur det här villkoret så kan vi istället tillskriva en vinkelliknande variabel x som är den fria parametern här istället för att använda de här två parametrarna som har ett sånt här tvång. Allt det där var för att säga att en kvantbit kan beskrivas med en blockvinkel. Den här vinkeln motsvarar något i stil med den här variabeln men när man går in på detaljer det visar sig x här motsvarar halva vinkeln. Men Just nu vill jag bara säga att det är bara en variabel och den kan vi tänka på som en vinkel. Och Det är inte två oberoende variabler per kvantbit. Nu tar vi den här andra kvantbiten b och så kan vi kombinera ihop dem till totalsystemet AB. Då har vi fyra möjliga utfall. Den första biten 0, den andra biten 0, den första biten 0, den andra biten 1 och så vidare. Och de har sin egen amplitud. Nu har vi bara ett totalt villkor. Totala sannolikheten för att något utfall av de här fyra möjliga måste vara 100%. Eftersom vi har fyra parametrar och ett villkor så kan vi lösa ut en variabel. Därför har vi tre fria variabler. En expert kommer redan ha noterat att egentligen de här betyder en komplexa tal. Alltså med involverar saker som roten och minus ett. Men jag tänker sopa det under mattan. Jag tänker betrakta de här som reella tal. Och då gäller det här räknesättet här. Och Då ritar jag det här kvantsambandet som någon slags spöklik koppling eller en sån här ring. Med de här symbolerna kan vi vara väldigt konkreta och kvantitativa vad de här grindarna gör i en kvantkrets. En H-grind sprider ut ett nolltillstånd på både 0 och 1. Så en H-grind som verkar på en kvantbit och det sprider ut en som bara var 0 till att vara en blandning av 0 och 1. En Zenith-grind tar två bitar in, inte bara en som H-grinden. Och det den gör att den växlar de här två, 1, 0 och 1, 1 Byter vi ut. Och det kan göra ett osnärligt tillstånd till ett snärligt tillstånd. Och Det kan du själv testa sen när du tittar klart på den här videon. Och Det visar sig att även i enkla fall är det inte så lätt att bara stirra på sånt här tillstånd med tre variabler och avgöra om det är snärigt eller inte. Nyckeln till att göra det tar Feynman upp i en artikel från 87. Jag tror att det någon dag kommer vara möjligt att beskriva kvantusik på något annat sätt än med vågfunktioner och amplituder, alltså bara sådana här alfa här. Det kanske blir något i stil med täthetsmatriser. Alltså man koncentrerar sig på storheten i given lokalitet på ett givet ställe i labb 1 och för att börja prata om det som är i labb 1. Och som man inte direkt pratar om vad som händer överallt annars, till exempel labb 2 som ligger på andra sidan gatan. Och Vad menar man nu med täthetsmatris? Det brukar betecknas med grekiska ro, Och För oss är en liten matris, alltså en liten tabell. Som för ett rent tillstånd, vilket är det enda vi har pratat om hittills, ett tillstånd där vi känner till om det är minustecken eller inte. Då är täthetsmatrisen bara en slags dubblering, en yttre produkt kallas det i matematik, med sig självt. Och för följande diskussionen behöver du inte nu veta vad en yttre produkt är. Men att det är någon slags produkt med sig själv gör att det är inte är en allmän matris utan en väldigt speciell matris. Man kallar en sån matris en som bara har rang 1. En 2x2 två två tabell som bara har rang 1, en väldigt speciell sort. Så att när man gånger ihop den med sig själv, det här är matrismultiplikation, så får man tillbaka samma matris. Bara för en sån väldigt speciell tättesmatris pratar vi om ett rent tillstånd. Om alla till vi jag pratat om hittills som vi anger amplituderna alfa med specifika kända tecken plus eller minus, då blir det alltid så här. Så vad är ett exempel när det inte blir så här, När matrisen inte har rang 1? Jo, här är ett ganska allmänt uttryck för tätasmatrisen för A. Så om vi bara betraktar mätningar på A och ignorerar B, då får man ett uttryck som man kan förenkla till det här med vissa antaganden som jag inte tänker gå in på här. Mina exempel är bara specialfall av det som Sösken pratar om i sin bok och det som de här också pratar om i den här fina boken. Quantum processes. I allmänhet är en sån här matris inte samma sak som sig själv gånger sig själv. Och då vet vi inte allt om tillstånd A. Tillstånd A ser så att säga blandat ut. Blandat motsvarar i klassisk fysik att man har lite mätosäkerhet, man vet inte exakt allt om det tillståndet. Och Från vårt perspektiv betyder det här tillståndet inte är rent. Vi vet inte om alla de här minustecknen i det här tillståndet. Nu när vi beskriver det med en sån här täthetsmatris har vi en allmänare möjlighet och då är det totala tillståndet snärigt. För att orientera oss börjar vi med ett exempel där det inte är snarigt, Som det här är sig självt. Så ett system av två kvantbitar då vi vet med säkerhet att tillståndet är i 00. Då den här biten är 0 och den här biten är 0. Det kommer inte vara snärigt. Helt enkelt för att vi stoppar in de här siffrorna här. Till exempel är alfa 00 är 1. Så då blir det här 1. Alfa 01 är lika med 0. Så då blir det här 0. Så vi får 1 plus 0 är 1. På samma sätt kan vi göra de andra elementen. Och när vi kvadrerar den här, alltså tar den gånger den, så får vi tillbaka den. Kolla att du är med på det. Och då ser vi att det totala tillståndet inte är snark. Men det spännande var ju att i kvantfysik kan vi veta allt om hela tillståndet. Till exempel, vi ger de här amplituderna med specificerade minustecken. I det här fallet inga minustecken. Vi stoppar in de här amplituderna i den här formeln. Så får vi det här. Och då ser vi att när vi kvadrerar den här matrisen, vi tar den gånger den, så får vi inte tillbaka samma matris. Och När du har provat det här ett par gånger ser du att de flesta matriser kommer ju inte att kvadrera till sig själv. Så de flesta tillstånd är snärjda och det var precis det som Wilchick sa, att det är naturligt med snärjelse. Jag skriver ju roten 0,5 här förresten, för att när jag kvadrerar så blir det precis 0,5. Medan alltså, om jag slår in det här på miniräknaren och avrundar så det kanske det inte blir precis och du kanske inte totala, blir totalen men precis 100%. Å andra sidan, kan du leva med att saker inte blir exakt 100%, då kan du också bara slå in det här på miniräknaren och skriva dit det talet. Samma sak här. Återigen, det totala tillståndet anger som ett rent tillstånd, vi vet alla amplituderna. Min fråga är, om vi betraktar det från bara A's perspektiv, kommer täthetsmatrisen att kvadreras i sig själv och är därför det här totala tillståndet snärjt eller inte? Och Varför är det så viktigt? Jo, en anledning till att det är så viktigt är att vi vill säkerställa att vi inte kan skicka signaler med större än ljusets hastighet. Hastighet V, större än ljusets hastighet C. Sösken i sin bok förklarar det här genom att säga att unitär transformation en försiktig transformation, till exempel en vridning av mätapparaten hos B, påverkar inte mätresultatet hos A, vilket för oss nu betyder täthetsmatrisen som beskriver A's tillstånd. Även om AB är snärjda. Då kan man ett lite tydligare påstående av det här. som är att Två klassiska datorer kan inte simulera två snärjda kvantspin därför att kameran mellan de två klassiska datorerna skulle måste skicka signaler med V större än C, snabbare ljushastighet, för att emulera för att apa efter vad kvantfysik redan gör med hjälp av de här unitära transformationerna som vi ska kolla på om ett ögonblick. Så jag ska säga till och med att den här typen av experiment som de gjorde i Minchin är ekvivalent med det här påståendet, så är du intresserad av det här med Bell-sats och det, så försök sig koppla in till det här påståendet som jag tycker är ganska lätt att förstå. Det här är ett problem för klassisk fysik, inte för kvantfysik. Därför är mitt svar på den här frågan nej, kvantfysik i sig är lokalt, i den här bemärkelsen, men en klassisk teori som ska försöka återskapa resultaten i de här experimenten måste vara icke-lokal, det vill säga ha ögonblicklig påverkan mellan skilda laboratorium på två olika ställen, till exempel i München. Så det här var andra och sista uträkning. Vi tar en sån här unitär försiktig transformation. En rotation 180 grader tänk, kring diagonalen. Jag tänker inte prata om det i detalj hur man får fram den här matrisen, bara säga att det här är det vi tidigare kallade en h -gren. Så En H-grind som verkar på en kvantbit verkar som den här 2x2 matrisen på en 2 Komponentvektor. Jag ritar det här som att vi gör någonting med b, så ser vi vad som händer med a. Och om det här vi gör med b, är en sån här försiktig transformation, som kan betyda att rotera mätapparaten, då kommer vi att se från uträkningen hur kvantfysikmatematiken tillåter, att ingen signal skickas till a, det vill säga att as täthetsmatris, som det som Feynman föreslog att vi skulle betrakta, inte påverkas. Nu har jag tagit en formel här i Sösken kapitel 6 och 7 och förenklat den lite grann, bara för det här exemplet. Så det jag säger här är att när vi gör den här försiktiga h-grinden på b, då ska vi transformera amplituderna på det här sättet. Och nu har jag sett mig tvungen att ändra notation lite grann. att Man brukar i det här sammanhanget prata om första tillståndet till är 1 och andra tillståndet till är 2. Istället för 0 och 1 som jag hade innan. Vill jag göra kopplingen så skriv om alla ettorna här till nollor och alla tvåorna till ettor. Hade jag inte gjort så hade det varit väldigt svårt om du vill jämföra till exempel med Sällskrims bok sen. Utan det här syftar vi på rad 1, spalt 2. Alltså rad 1, spalt 2. Så vi ser att de här har de här värdena. Och den här sista har ett minustecken. Så Eftersom det här var givet för den här, just den här grinden så stoppar vi in de här värdena i den här transformationen. Och Då får vi att den transformerade amplituden och var i tillstånd 1.1. När vi gör en sån transformation på B, jag har inte markerat det i notationen, men det är på B vi transformerar, den här andra siffran. Då får de nya amplituderna. Så här uttrycker de gamla amplituderna alfa 1.1 och alfa 1.2. Så det enda vi behöver göra nu för att testa om tättesmatrisen ändras, är att ta element för element. Så det här är 11 elementet, det överst vänstra elementet i täthetsmatrisen rå. Vi kan gå tillbaka och kolla. Det står 0001, men kommer ihåg att med den allmänna notationen så betyder det 1-1-1-2. Så vi hoppas nu att om det här blir samma resultat som innan, när vi stoppar in de här ändrade amplituderna, då kan vi inte använda det här för att skicka signaler, därför att då kommer vi inte A märka av att den här försiktiga transformationen utförs på b. Så vi stoppar in det här uttrycket där. Och det här uttrycket där. Och då får vi det här. Tycker att sånt här är svårt, så ta ett exempel. bara. Stoppa in istället värden på alfa 1, 1 och alfa 1,2. Till exempel något av de här två exemplen. När återigen måste konvertera 0 till 1 och 1 till 2. Men jag tänker visa det mer allmänt. Om vi skriver ut den här kvadraten. Så får vi roten 0,5 i kvadraten 0,5. Så får vi det kvadrat. Sen får vi två gånger korstermen. Så med det där gånger det där så får vi det där. Och så den här i kvadrat som blir 0,5 gånger alfa 1,2 i kvadrat. På samma sätt här borta får vi liknande förutom att vi har ett minustecken i korstermen. Och därför tar de här två korstermerna ut varandra. Och eftersom det var en halv där och där så plussar de här ihop sig till alfa 1,1 kvadrat. Och de här halvarna plussar ihop sig också till 1. Och vi får tillbaka samma övre vänstra element i tätningsmatrisen. Resterande tre element lämnar som övning. När man gör en sån här försiktig transformation på B, trots att man skulle kunna oroa sig för att det händer något mätbart i A ja, som kan användas för att skicka signaler, så händer inte det. Det lurar jag nu att det verkar som att jag visar nu att man inte kan skicka signaler överhuvudtaget. Och Då skulle ju kvantnätverket som jag pratade om innan vara ganska oralistiskt. Men det var poängen, man måste kombinera ihop kretsar på ett lite smart sätt för att kunna transportera eller då, teleportera information. Och som sista kommentar, vad händer med Schrödingers katt? Jo, katter, säger Will är egentligen bara snärriga historier, entangled histories'. Att beskriva en historia där ett radioaktivt ämne inte har sönderfallit och en katt levande, ett radioaktivt ämne har sönderfallit och en katt död, det kräver att vi tar hänsyn till båda de här banorna trots motsägelsefulla egenskaper. Att vi vet att den inte kan vara död och levande på samma gång i vanlig bemärkelse. Att förverkliga snärjda historieexperiment kräver finkänslighet för vi behöver samla en del information medan konventionella mätningar typiskt samlar fullständig information. Men det går. Och det var det man gjorde här man samlade ihop lagom mycket information för att de här ska vara snärjda. Så vi har inte mätt de här än, utan de är snärjda. Så take we'll slutkläm här, som också blir min slutkläm, är att på det här sättet kan vi ge definitivt matematisk och experimentellt testad mening till mångfaldigandet av många världar i kvantteori. Om vi säger att det här är en värld och det här är en värld. Och demonstrera att det här mångfaldigandet har substans. Läs gärna vidare om det här med min informationen bortom horisonten. Läs vidare i Söskin om mätprocessen. För det som är riktigt seriösa, läs Bryce DeWitts bok om global kvantfelturism.